kolla på min stream om den blir högt ljud någonting. Senare streamen. Jag tänkte köra lite arena eller och lite CS, lite Fortnite, lite olika. Och om ni vill vara med så är det bara att skriva i chatten. Okay. Jag tänkte börja lite med Fortnite. Vi ska in och chatta. Nu är det också. Det står att du inaktiverar chatten. Ja, ja. Jag pratar nu. Musik. Det gör inte. Men har ni skrivit chatten så här? Just det. Jag fick aktivera den. I don't want to fall asleep. I don't want to pass away. I've been thinking of our future because I know this has happened, but I probably deserve it. I tried to do my best, but you know that I'm not perfect. I've been praying for forgiveness, you've been praying for my health. When I leave this earth, hoping you'll find someone.